det verkar ju som att det är två stora så kallade grupperingar som har rykt ihop nere vid centralen i Lund. Och sedan har några skadats och först till sjukhus, varpå polisen har säkrat upp hela sjukhusområdet kring akuten. Det står många poliser utanför och ja, har spärrat av delar av ingången. Och det är polisbilar runt hela sjukhuset. Ja, just nu vid centralen så ser det ut som att ja, det verkar ju ganska lugnt nu. Det har varit lite, ja, lite folk som har stått och stannat upp och tittat och pratat och lite sånt. Men det, har, men, det är inga här just nu, som, det är inga poliser här nu. Det är ganska lugnt. Uppe vid sjukhuset så är det ganska spänt. Folk är ganska osäkra när de går omkring och vet inte riktigt vad man får lov att göra. Om man får gå i närheten av sjukhuset eller inte. Det är tungt beväpnad polis. Så där var stämningen lite mer spänd. Folk så går och pratade lite utanför. Och ja, verkar ganska lite chockade faktiskt. I mitt intryck. Alltså, jag har inte upplevt den här typen av bråk i just Lund. Det har ju mer pratats om såna här gänguppgörelser i Malmö och att det har de flesta incidenter har skett där de senaste åren. Jag menar, och så därför har jag har ju undvikit alltså att åka till Malmö framförallt på kvällarna och sånt där. Men Lund har ju inte känt samma, som att det är riktigt samma sak som i Malmö. Men ja, det här färger ju av sig, helt klart. Jag känner inte igen mig i den här stadsbilden. Alltså det som har hänt nu, det är inte så som jag har sett på Lund de senaste åren, så det är väldigt sorgligt om det ska börja bli, ja, ifall Lund ska börja gå mot samma utveckling som i Malmö.